OPF nummer 3, een persoon wil 4 meter lang. Hoe lang blir een model av bilen i skala 1 till 20? Sorry, bilden. Verkligheten. Bilden är 1. Verkligheten är 20 gånger större. Bilden vet vi inte, men i verkligheten det är 4 meter lång. Eller 40 decimeter lång. Eller 400 centimeter lång. Det får man använda. Varför måste vi omvandla på det sättet? Därför det kanske är lite svårare att dividera 4 och 20. Kanske det är lättare att dividera 40 med 20. Okej, så har vi x dividerat med 1 är lika med 4 meter dividerat med 20 eller 40 decimeter dividerat med 20 eller 400 centimeter dividerat med 20. Så x är lika med 0,2 meter eller 2 decimeter eller den här blir 20 centimeter. Ni får bestämma, alla dessa är rätt svar.